Hej på er! Nu är det dags för nästa äventyr. Jag är i Härjedalen och ska få revansch tillsammans med Manne och Uffe. Vi ska spana och jaga björn. Det här kommer bli fruktansvärt spännande. Och det är ju liksom jakt på direkten. Där jag parkerar bilen är det typ 300-400 meter till närmsta åten. Och i eftermiddags fick jag den här bilden. Det är helt stört. Det är så mycket björn där. Jag tror att vi kommer få några riktigt magiska dagar och en otroligt spännande och utmanande jakt. Åh fan. Det är bra den här backen. Tjena Manne. Åh fan, jag ska bara ta med den här aset. Tjena. Tjena. Det var ett år sedan sist. Ja, det var ett tag sedan sist. Men jävligt kul att få vara här igen. Ja. Nej, den där backen är ju liksom, den är lika tung som förra gången. Och känna att man lever. Ja, det gör man. Ja, vi var ju stolpe ut förra gången så att hoppas på lite svettetur. Skam den som ger sig. Nej, det är ju grymt skönt att få vara tillbaka och få lite revansch. Det behövde jag. Så att det här ser jag fram emot. Långa dagar bakom kikaren. God morgon. Klockan är 5. Nu är det dags. Björnjaktspremiären 2025. Officiellt öppnad. Vi har 2 obsar från i natt från åtlarna. Och den är bara rätt över dalen här. Så vi sitter och försöker få syn på den med stort huvud nu. Så om vi hittar den så kan vi börja smyga. Så nu gäller det att ladda upp. Jag såg ju 2 björnar här för 4 år sedan. Jag hoppas att jag får komma lite närmare dem den här gången. Eller gör jag verkligen det? Det rusar lite i bröstet när jag tänker på det faktiskt. Men ja, det är något som ska upplevas det också. Man är lite trött, hjärnan funkar inte riktigt som det ska än, men det kommer. Får man snart en kopp kaffe så ja, det blir fint. Ja, men vad händer nu? Vad gör vi? Ja, vi har väl egentligen 2 olika alternativ. Vi hade ju en observation på kameran klockan 4 tvärs över dalgången upp mot Gammelskogen mot fjällkanten. Det känns ju som vettigt att gå på den vi har, men då måste vi posta ut nere i dalen. Ja, nu har vi ju ett väldigt färskt uppslag och det är väl svårt att få någonting färskare egentligen. Men då blir det väl som du säger, då måste vi försöka sätta ut passkyttar där vi mest strategiskt tror på, men det blir ju ändå ett litet lotteri med att det blir så stora masker. Vi är ju lite folk på stor yta helt enkelt. Ja, men känns ju ändå vettigt att göra så. Liksom, de förflyttas ju 1 kilometer, 1,5. Det är liksom frågan om minuter. Ja. Så att vi måste väl ha försökt tänka till en någorlunda plan. Sen det enda vi är säkra på det är att det kommer ju inte bli som vi tror i alla fall. Jag har haft obs på en stor nalle uppe i fjällkanten. Så vi har fått tilldelat den här vägen, en vägsträcka på ungefär 3 kilometer som vi ska posta av. Det är ju liksom en bit att hålla sig efter. 857an räcker inte riktigt så långt, men vi får se till att springa istället. Så nu är det bara att ladda upp och hoppas på det bästa. Ja, hunden är ju i någonting. Troligtvis den där björnen som jag har haft span på, men det är ju som vanligt med jakten. Något fasen går det åt fel håll. Men vi får se, det kan ju vända. Det är bara att hålla sig. Nu är det spännande. Nu går det rakt på Torbjörn. Det kan inte vara många meter från honom nu. Inom 100 meter från Torbjörn. Får se om det smäller. Jag bara hålla tummarna. Jäklar vad häftigt om man lyckas. Typ 3 kilometer från oss. Men jag har hört hunden svagt. Rakt i riktning så här, för vi får se. Det ser ut att gå tyvärr åt fel håll såklart. Men det var på väg tillbaka åt det här hållet ett tag. Det kan vända fort.
Ja, vi är på väg upp till åteln som vi ser från andra sidan. Och Ulf som arrangerar jakterna här ska visa oss lite grann om hur det funkar med det och ja, berätta lite om vad de fodrar med och så. Vad skulle jag säga, men vad krävs det för en åtel liksom? Vad är det man behöver göra för att anlägga en åtel? Då anmäler man den till Länsstyrelsen och sen får man sätta igång och åtla då, om man inte blir nekad då. Det har att göra med avstånd till fastboende, vägar, vandringsleder till exempel, så att man inte är för nära. Och det går ju en vandringsled uppe på bergen som är bakom oss eller bakom dig här. Så den ska vara tillräckligt långt avstånd från den då. Och det är väl naturligt då att man inte ska locka in björn i anslutning till där folk då kan komma och vandra och tälta och så vidare. Ja, det är ju smart. Vad får man åtla med? Ja, det finns ju föreskrifter som Naturvårdsverket har då. Inte världens lättaste att lära sig, utan då får man ställa en fråga nästan rakt liksom vad det är. Men spannmål till exempel, äpplen, och det vill de gärna att man anger då i ansökan. Vad ni ska åtla med? Ja, vad man ska åtla med. Ja, vi körde ju vilt en kort period i fjol och det rörde de inte. Det låg ju kvar även när de började åt på då, den här majs-spannmålblandningen som vi hällde ut. Så låg där döda rådjuret kvar då. Och på andra sidan dalgången där fick de ju en järv. Så då hade de ju jättemycket trafik med järv då som får sprang på åtlarna. Men inte just någon björn. Och andra säger ju tvärtom liksom, att det är det enda som funkar. Alla har ju sin egen metod lite grann, så där känns det som. Ja. Timmarna går och man går fram och tillbaka över fjället för att försöka hitta någonting. Än så länge så har jag sett en spöktjäder och ett gäng älgar. Det är gott om älg det är väldigt gott om älg uppe i fjällkanten här. Såg en ganska fin tjur förut. Inte så, 6-8 taggar, men en fint utlägg. Gick med en ko. Och nyss var det 3 stycken här uppe på stället, men jag hittar inte igenom det. Och å andra sidan är det björn man vill hitta, så att... Men det är lätt till att man dras till där man vet att det finns någonting att titta på. Vid 2 idag så var det 26 av 67 som hade skjutit, så att det kan gå riktigt fort till björnjakten är klar här. Så det gäller ju att använda de ljusa timmarna effektivt. Det går inte att ligga på latsidan om vi ska lyckas med det här. Ja, det är intressant där, för det är klart att när det är som det är, jakten går ju så otroligt fort. Och ska man ha chans, då är det ju nästan så att man måste ha åtla. Den jakt som vi försöker bedriva här är ju egentligen framförallt kikarspaning. Och då, klippan som vi sitter på är ju alldeles bakom dig här nu. Och då är det ju den jaktformen, det finns ju på andra ställen i Sverige. Den är mer vanlig i Nordamerika, typ Alaska uppfattar jag som att de jagar lite så här. Men då ska man ju ta sig från den här klippan och sen upp på andra sidan. Och med kunder har vi ju än så länge, vi har kommit inom 100 meter. Men det är ju inte, det är inget, man ställer inte ut skorna. Men det är det som gör att det blir ju, har man gjort det här och lyckas med det, vilket många före oss har gjort på den här platsen, så är det ju, jag kallar dem för bragging rights, tror jag. Jo. Jag tror du har skjutit björn. Ja. Nej, men det är ju speciell, det är ju en väldigt speciell jakt, och det är ju därför jag blev så himla glad när jag fick möjlighet att komma tillbaka. För jag uppskattar ju det här otroligt mycket med kikarspaningen och så. Och sen är det ju en fantastiskt vacker plats att vara på. Där uppe i stenskravlen ni ser på andra sidan, högst upp där har vi kojan. Det är där vi sitter och spanar. Det är nästan 1600 meter över hit. Så om vi då ser en björn här eller ännu högre upp i fjällkanten, då ska vi springa ner för branten och så ska man ta sig över hela vägen hit och så ska man smyga sig upp i läge då. Och det är inte bara för att lyckas. Men det går ju. Det finns ju de som har gjort det. God morgon. Klockan ringde 03:00.
Men vi fick sova en timme till och det var rätt skönt. Nu är klockan var strax innan 5 och vi ska sätta igång och spana. Man har nog suttit en stund redan. Jag var lite sega. Men det är en strid mot klockan nu faktiskt. Det gick 31 björnar av 67 på tilldelningen igår. Så det skulle mycket väl kunna vara slut redan idag. Så ska vi ha en chans på det här så gäller det verkligen att inte spilla många sekunder utan en kikare framför ögat. Men vi har bra väder, inte något mycket vind, det är lite svalt. Men det är goda siktförhållanden så det underlättar ju verkligen. Men nu gäller det att inte vika ner sig. Vi ska hitta en björn idag, så enkelt är det bara. Och vi har haft 2 olika björnar på åtlarna idag, eller i natt. En stor och så en lite mindre vid 2:30. Så det är ju fler björn i området än den som var på fötterna igår. Så chansen lever. Chansen lever. Men det är ju det här som är grejen, utmaningen här. Här är det kanske inte så fysiskt utmanande utan det är mer utmanande för skallen. Att orka sitta i timmar i sträck och kikarspana. Men när man väl hittar något och den där rushen kommer, då har det varit värt det. Sex friska bulor. Nu jävlar. Vi har haft den stora björnen på åtelkameran. Så nu har vi bestämt att ställa ut och släppa en hund på det där. Får vi se hur det går. Jävligt spännande. Åh jävlar, nu är det upptag. Det verkar som, enligt uppgift här på tracken så verkar det vara den stora. Så nu gäller det fan att ta sig på pass fort. Ja, nu är jag äntligen på pass. Det tog lite tid. Björnarna brukar tydligen, om de går åt det här hållet så brukar de ta här mellan myren och berget. Nere i det här. Så att, och här har jag hygglig syn åt båda håll. Så kolla hur det går. Det här ser inte superlovande ut. Men vi får se, det kan vända. Ja, då har vi fått ta pass här på en bäck som rinner under vägen. Och det är ungefär 1,5 kilometer upp till där björnen vi har haft björnobservation. Och det är 2 bäckar som går ihop och det är en ravin och den går hela vägen från observationsplatsen ner hit. Så jag tror det är en riktigt bra pass här. Så har vi en lång myr nedanför här som vi kan kuta ner på och ställa oss med så att det går över den här vägen. Så här ska vi kunna täcka av bra. Det blir spännande. Och just nu är det på väg rakt mot Ulf. Får vi se. Men det är inget upptag än. Och spåren är ju ett par timmar gamla så att kom igen, häråt nu då. Mycket av jakten handlar ju om att vänta. I alla fall när man jagar tillsammans med andra, om man inte själv går med hund och sådär. Så handlar det om att ha tålamod och acceptera att man får vänta. Man får liksom stanna upp. Bara ta in det som händer. Och rätt vad det är så blir det jakt. Jag tror att det här är en superviktig sak för oss människor. Kanske mer nu än någonsin. Vardagen är ju liksom inte så långsam längre. Det finns sällan tid att ha tråkigt eller att lugna ner liksom. Det är en härlig tid med jakten att man får faktiskt tid att stanna upp och känna efter och vara en del i någonting annat liksom.
Ja, det var en wrap för björnjakten 2025 i område 5. Det har gått snabbt. Men det har varit helt magiska dagar här med det här gänget som vanligt. Och jag har ju sett bra med björn alltså. Ja, alltså björnar har ju inte uteblivit från marken utan vi har haft jakter båda dagarna. Ja. Gott om björnar. Sen har man ju såklart önskat att vi hade fått hålla på några dagar till. Men... Nej, men så är det verkligen. Och det är ju väldigt många duktiga björnjägare där ute, det kan man ju säga. Ja, annars skulle det inte ha gått så fort som det har gått. Nej, så är det. Ja, ett stort tack i alla fall för de här dagarna. Det har varit superhärligt och jag hoppas verkligen att jag får möjlighet till en tredje revansch någon gång i framtiden. Vi får se hur det går. Tredje gången gilt säger de, va? Ja, det håller vi hårt på. Ja, björnjakten i område 5 var ju över i stort sett innan den började. 26 jakttimmar tog det att fylla kvoten på 67 björnar. Kanske är det dags att se över områdesindelningen så att tilldelningen fördelas över fler områden. Lyckligtvis innebär inte det snöpliga slutet att årets björnjakt är över för mig. Som ni vet så gillar jag ju kontraster i jakten. Och björnjakt går att utöva på flera olika sätt och på många olika platser. När jag planerade serien Jaktdrömmar visste jag att jakten i Sverige kunde vara över fort. Och då var det viktigt att ha ett S i rockärmen. Det S-et ligger i Kanada och heter Alberta. Och där befinner jag mig nu så att äventyret och jakten efter mitt livs första björn kan fortsätta. Ja, men vi gick på grund kan man ju säga. Det är ganska grunt här. Well, we were cruising along at a decent clip, and then all of a sudden the river decided to dry up in front of us. And we came to a screeching halt, and everybody flew to the front of the boat. Well, the front of the boat is loaded with about, I'd say close to 400 pounds of moose hide, bones, and guts that we are relocating for a wolf bait / bear. Nu ska vi alltså iväg och jaga björn. Vi ska ta Argon några kilometer och efter vägen ska vi passa på att se om vi hittar lite woodgrouse. Vi behöver käk. När vi väl har kommit fram så ska vi stanna tidigt och sen ska vi smyga in på en helt ny åtel där Steven har sett en riktigt stor svartbjörn. Så häng på får vi se hur det går. Ja, nu är vi ungefär 500 meter från åteln. Så nu ska vi smyga in på den. Det är en led som går in till själva återplatsen. Och ja, har vi lite tur så är det en storbjörn där. Spännande. Lite annorlunda. Åka in med en Argo och smyga på. Men det blir jakt där också. Do you normally put the bullet on the shoulder or backward? Yeah. Wind is good. 30 meters off to the right. Ja, nu är vi framme över den här björnåten och jag kan säga att det luktar inte mumma direkt. I alla fall inte för mig, kanske för björnen. Men de verkar inte ha varit här. Det är väl som vanligt med åtlar att de behöver stå ett tag för att björnen ska hitta åt dem. Och det är ganska nya åtlar här. De satte dem bara några dagar innan vi kom hit så det är som det. Norma Bondstrike tror jag kommer vara perfekt på björn på nära håll. Den kommer leverera budskapet. Jag skjuter 300 Win Mag i min Strasser RS14. Och så kör jag en DD Optics, en ganska allround kikare 2,5 till 15. Som kanske är lite högst och för stor innan man ska in så här nära. Men jag visste inte riktigt hur den här jakten skulle vara innan jag åkte. Så att det här blir mitt val. Funkar hyggligt på nära och bra på långt. Får hoppas att det blir lite längre än 3 meter. That's our meal, boys.
All done. 3 grouse. Nailed it. We're gonna be dining on chicken tonight. Skjuten i huvudet, så ingen köttförstörelse på den här otroligt vackra fåglar. Som en blandning av järpe och ripa på något sätt, eller järpe och orre typ. Beautiful. Yeah, this one as well. Good shooting. A different tail. Yeah. So this is a female. This is a female. Yeah, and these are brown. Yeah. These ones are the males, some more Yeah. colorful. Yeah, beautiful. It's like a small capercaillie tail. Like they spread it out when they mate in the spring. Yeah, so in the spring, they walk around. You'll see them up on like the trail. There'll be full fan going. That's exactly how the That's the same as the capercaillie does, like this. The drumming call. But it's like this long feathers. Okay, yeah. Smidigt av kikaren när vi kommer in på åten. Det är lite mäckigt att vifta med gevärer då. Good to go. Dead in the bang. Den gick rakt ner. Så man tänker sig inte att det ska vara så spännande att smyga in på en åtel, men jag har smugit nu kanske en 300 meter för att komma runt, så vi kom in på den här trailen, eller stigen in. Så när vi kommer smygande så här då ser vi att den ligger här på och äter, så den ligger ner. Men jag vill ju att den ska stå upp, så vi stannar där kanske 8-10 meter tidigare. Så smög vi ytterligare lite närmare. Steven fixade ett skjutstöd åt mig. Det var lite skakigt faktiskt. Och sen så gjorde han ett läte så den ställde sig upp, och då ser jag perfekt. Jag drog igenom liksom främre bogen och så ut på andra sidan. Och ja, det var ju tack och godnatt kan man säga. Oh, it's a big one. Bigger than I thought it was. Wow. Ooh, that is big. This is insane. Oh, it's huge. Oh, den är stor. Riktigt fin svartbjörn.
Riktigt fin svartbjörn. That's a big bear. Brute. Oh, that is a big bear. That is a big bear. I mean, I've never held a black bear before, but It's a nice boar. this is a nice boar. That's a really Kolla nice- den björnen, kolla skallen. Wow. What a... Man, you're just doubling up on all the big men. Oj, oj, oj. You measure them in feet, don't you? Yeah, so we do. The way we measure it is the skull we measure. Mm. With they have things you can measure them with. Mm. You go from here to here, so Mm. you skin it out, here to here, Mm. and you go from the front lip here, Yeah, front teeth, to the back of the skull plate, yeah, and you add times that, yeah. and then that's your measurement Mm. of what your bear skull measures. And then when we skin it out, we spread them, Mm. and then you measure length Yeah, and And- across, and you square it. yeah. This is a very, very nice. Yeah, and the skin is beautiful. The hide on this guy Yeah. is insane. It's, The it's head, beautiful. like- Yeah, It's it's massive. This is it's it's so much it's a nice wider. tank. Yeah, it's a tank. It is. Steven fick den att ställa sig upp och då nöp jag till. Den stod lite vinklat mot mig så att jag sköt in strax framför bogen och så liksom nästan i halsroten och så in mot, ja, tanken är ju ut bakom bogen då. Men kulan har nog aldrig gått ut så Bondstriken har gjort sitt jobb ordentligt in i den här björnen. Den är stor. Den är helt fantastiskt vacker. Kunde liksom inte bli bättre. Och jag blev riktigt tagen. Jag blev riktigt tagen. Jag hade inte väntat mig att det här skulle vara så jäkla spännande som det var. Men det här var häftigt. Det här var häftigt. Och här sitter kulan. Han har gått rakt genom björnen och in i baksidan på frambenet. Normal Bondstrike 40 meter, 300 Winmag. Den har gjort jobbet. Inte så mycket restvikt. So now with the tagging, so what we do on a bear is you slice right here on the back of the paw. You stick this through the hide. Back up. And this, fold this over. And just like so. All the way back to the ass. We switch from here, start at the ass here, go up, and go on one side of the sack, up to the front of the V. And this one we go center of the paw there, down the leg to the tip of the elbow, and from the tip of the elbow you cut straight across. So this cut you can do, this cut is for, you can do rugs, shoulder mounts, full body mounts with this cut. Okay. So it's a very universal cut of being able to do a rug, a shoulder mount. Do you save the head in the skin, or so We you will. sever the head? We will probably end up cutting it off here at the neck, Yeah. and what we will do is probably end up leaving the head in the skull. And then when we roll it all up in the freezer, we'll leave this head out so it freezes solid. And then when we roll it all up, because it takes the longest to freeze the head. Yeah. But once the head's frozen, that is like, it's like an ice box. Yeah. And it holds the cold like amazing. Yeah. Good. Ja, det är alltid så häftigt att titta på proffs som jobbar. Så som Steven har ju gjort det här några gånger. Medan jag har skurit 2 hål och lämnar typ allt fett på skinnet, så skär han i stort sett fettrent och gör inga hål. Det blir ju otroligt fränt att se proffs som jobbar, helt enkelt. The best key is once you learn the groove of how to hold your knife, you can perfectly clean skin it
right down to the hair follicles, where you literally, other than like a couple pieces of like fat, you can automatically salt it. It is prepped for salt. So if you're out in the field and you do have salt, or you're in a camp without freezers and you have salt, this is the best way to skin a bear.